Jag ska beräkna uttrycket som har det största värdet om x är lika med 1. Så Frågan är då vilket värde får det här i A och vilket värde får det i B och vilket av A och B är störst. Så Vi får enkelt, helt enkelt sätta in minus 1 istället för x i både A och B och beräkna värdet på uttrycket. Så Jag har här då minus då 1 upphöjt till 3, minus minus 1 upphöjt till 2, plus minus 1 Sådär. Och vad blir då det här? Vi tar det där lite senare. Så tar vi då minus 1 upphöjt till 3. Ett negativt tal upphöjt till en udda exponent. Det blir negativt. Och minus 1 upphöjt till 3. Det är då minus 1 gånger minus 1 gånger minus 1. Det är alltså minus 1. Så jag har lika med minus 1 här. Minus. Och ett negativt tal upphöjt till en jämn exponent, det blir positivt. Och eftersom vi har en etta här så blir det 1 gånger 1 som är 1. Så det blir då minus och det här är då 1. Så sätter jag en etta direkt här. Det blir plus 1 men jag sätter inte parentesen här utan jag tar bort den direkt. Sen har jag plus minus, det är minus. Så jag får minus 1. Så minus 1, minus 1, minus 1. Det här är minus 3. Okej, okay, då vet jag det. Då tittar vi på det här. då. Här har jag ett minustecken och så sen har jag x som då är minus 1 upphöjt till 3 plus minus 1 upphöjt till 2 minus minus 1 och så sen till där delat med minus 1 minus 1. Det här minustecknet det låter jag sitta kvar först. Jag skriver här också vi kan snygga till det så likhetstecknet kommer sådär någonting. Minustecken. Så minus 1 upphöjt till 3. Det är ju då ett negativt tal upphöjt till en udda exponent. Så den här produkten blir negativ. Och minus 1 gånger 1 gånger 1. Det är ju då minus 1. Så vi får minus 1 där. Och sen har jag plus här. Och minus 1 i kvadrat, det här är en jämn exponent så det blir en jämn, eller det blir ett positivt eh, svar här då. När jag tar det negativa talet upphöjt till en jämn exponent. Så minus 1 gånger minus 1 är plus 1 så här blir det en etta. Och sen minus minus det blir plus så det här blir en etta. Och så sen så får vi då minus 1 minus 1, det är detsamma som minus 2. Och nu ska vi ha fått plats med ett likhetstecken här också. Jag suddar lite grann och så sätter jag likhetstecken sådär. Minus, minus, det blir plus. Så här får jag då plus ett. Plustecken brukar vi inte skriva ut. Så 1. plus 1, plus 1. Det här är det samma som 3 där. Och sen då har vi minus 2 där nere. Så jag har minus 2 där. Och Det här minustecknet kan jag flytta fram före, för det är samma sak. Så Det är minus tre halva. Och Då är frågan vilket av de här två talen är störst. Minus tre eller minus tre halva? Ja, minus tre halva är större. Så svar. B är större om X är lika med minus 1.